Bibelstudie. Hej och välkomna till Folkkyrkan. Vi har haft fantastiska 3 dagar här med Aki och Karin Niemi från Danmark. Och det har verkligen varit en uppbyggelsekonferens inför höststarten här, känner man, att göra ett avstamp. Och det vi har fått undervisning om, det är profetisk kommunikation med Gud. Och vi har också pratat om evangelisation, samlas i grupper och diskuterat och hur vi ska praktisera det här med evangelisation i Borås som vi brinner för i vår församling. Och sen har vi även fått undervisning om tjänstegåvorna, både de som vi har i oss naturligt, men även de som Jesus har och de som vi har fått av Gud. Och ja, det har varit en fantastiskt härlig konferens, får jag säga. Och vi känner oss kanske lite möra efteråt, men det får sjunka ner och så känner vi att den helige ande får bygga upp oss i det vi har fått ta del av. Och vi har också fått faktiskt avsäga oss sådana här saker som binder oss personligt var och en. Så att vi har fått tala ut det och be om befrielse från det. Och det känns som, man känns mycket lättare, man svävar nästan lite grann. Det känns skönt. Ja, men nu har jag kommit till dagens gudstjänst. Och för er som inte var här förra veckan så hade vi besök här i vår församling. Och då var det från Norge. Niklas ifrån Norge var här. Och han gav lite vittnesbörd. Han är mycket för evangelisera, han älskar det. Och då hade vi på morgonen pratat om lite olika uttryck i Bibeln. Och då var det bland annat det här uttrycket då att ditt ord är mina fötters lykta. Och då kunde jag och Bertil berätta att när vi var i Israel så var vi på någon hantverksutställning. Och då fick vi se en liten konstig ledmojs som var till för att lägga mellan stortån och på foten. Och som man fyllde med olja och som man tände på och sen gick man med den liksom. Så att foten gick före och visade vägen. Och ditt ord är mina fötters lykta. Och då kommer jag att tänka på ordet. Och då tänker vi många gånger när vi pratar om ordet, att ordet är ju Bibeln. Men nu ska jag läsa från Johannes evangeliet. Så ska ni få höra. I begynnelsen var ordet. Och ordet var hos Gud. Och ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Och genom honom har allt blivit till. Och utan honom har inget blivit till som är till. I honom var liv. Och livet var människornas ljus. Och ljuset lyser i mörkret. Och mörkret har inte övervunnit det. En man trädde fram sänd av Gud. Hans namn var Johannes. Han kom som ett vittne för att vittna om ljuset. För att alla skulle komma till tro genom honom. Själv var han inte ljuset, men han kom för att vittna om ljuset. Det sanna ljuset som ger ljus åt alla människor skulle nu komma till världen. Han var i världen och världen hade blivit till genom honom och världen kände honom inte. Han kom till sitt eget och hans egna tog inte emot honom. Men åt alla som tog emot honom gav han rätt att bli Guds barn. Åt alla de som tror på hans namn. Det är inte födda av blod eller av köttets vilja eller av någon mans vilja utan av Gud. Och ordet blev kött och bodde bland oss och vi såg hans härlighet, en härlighet som den enfödde har av fadern och han var full av nåd och sanning. Johannes vittnar om honom och ropar. Det är om honom jag sa. Han som kommer efter mig är före mig eftersom han var före mig.
Av hans fullhet har vi alla fått nåd och nåd i överflöd. Ty lagen gavs genom Mose. Nåden och sanningen kom genom Jesus Kristus. Ingen har någonsin sett Gud. Och den enfödde som själv är Gud och är hos Fadern har gjort honom känd. Och det här är Johannes vittnesbörd. Och den gav han till de judarna, de högt uppsatta, för att de skulle förstå vem han var och vem sen Jesus var. Och så Jesus är det som är ordet. Fast vi läser också om ordet i Bibeln. Ja, tack Herre att vi nu har samlats till gudstjänsten här. Härliga söndagen, Herre. Och tack Herre att du är här med din heliges andes närvaro, Herre. Och vi ber för den här stunden som vi får tillsammans, Herre. Ja, tack Herre för att du känner oss var och en och att du älskar oss var och en, Herre. Och jag ber nu att den här stunden, att den ska få tala till oss, Herre. Med den där vi får ta del av predikan, Herre. Och att vi också får lovsjunga dig och tala om hur mycket vi tycker om dig och vad du betyder för oss. Tack Herre för en fantastisk Gud och far. Amen. Ja, ska vi lovsjunga? Vi ska börja med en gammal goding idag. Du är den högste. Namn är upphöjt över alla andra namn.
take complete control. Welcome, Holy Spirit. Be here with your presence. Fill me with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Be here with your Heliga ande, kom.
stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen, så vill jag sjunga om din godhet, min Gud. Jag älskar again.